rappers. Et là, on a son gang comment pour rapper Switch, man. Ja, dat wil ik komen. Duw, oh, duw. Of wil je het terughanden om dus de nieuwe te komen? Oh, duw, oh, duw, oh, duw. Oké, duw ook zo, kom. Ja. We hebben een extra mic. Om ik kan hier pas om te komen. En stor applåd till de modiga tjejerna! Ja. De modiga, ni var en stor applåd för dem igen!
Instagram också när vi kör nästa låt. Ja, då vill vi att alla skriker och sträcker upp.